Nej men gott folk, välkomna ska ni vara till ett helt nytt Thief Simulator-avsnitt här på min kanal och välkommen till en superstor update. Det är inte bara en update som har släppts idag utan det är också en, eller jag rättare sagt när jag spelade in detta avsnitt, det är också en DLC, Downloadable Content. Det är Luxury Houses som har släppts, eller det släpptes inte idag, det släpptes för några dagar sedan, men det har ju varit påsklov och hela den här biten, eller påsksemester rättare sagt. Och vad är det här? Det här måste vara någonting från 1 april va? God jul på mig. Men i alla fall den här stora updaten 1.7, det finns massa gratis saker i den som till exempel nya kontrakt. Det är sidokontrakt eller sidoquests helt oberoende av storylinen. Det är nya locations, det har kommit en farm man kan sticka till, det har kommit helt nya estates som man kan stjäla från, nya items, nya fordon att stjäla, nya tools och så kan man tydligen låsa dörrar igen, men ja. Så är det med det. Vi går först in i datorn och kollar på vad de här kontrakten och hur de här kontrakten ser ut. Och det är här uppe, Thief Contracts. Och då har vi Farming Time, det är ett av de här nya ställena. Vi har, vad är det här? True Gamers. Okej, okay, accept contact. Okej, man måste vara level 25 för den. Steal from the rich, give to yourself. Då är det Luxury Steals och den här, Luxury Thieves och den här. Det är en DLC tror jag. Så där måste ni ha en DLC för att kunna göra den. Tror jag. En utav de här är i alla fall DLC-erna. Här har ni level 1 requirement. Så det här är precis när ni har börjat spela spelet. Så kan ni sticka hit också. Så jag tänkte vi skulle ta och göra några utav de här sakerna idag. Och sen har ni ju då. Ska vi se om vi har fått några nya grejer här. Inte. En va? Jo, där. Safe. Nej, den har vi haft sedan innan. Nej, men de här sakerna tror jag vi har haft sedan innan. Men det har kommit nya items också. Stod det. Men det betyder inte att det är nya items vi kan använda här. Ja, vi får se. Det återstår att se. Först och främst så tänkte jag vi skulle ta och ta det här kontraktet. Farming time. Och se hur farmen ser ut i den här updaten. Då har vi... Oh my god, det ser helt annorlunda ut. Okej, okay. Vad var det stod nu då? Greenview, Rich, det där måste vara den här då, Sun Valley. Sun Valley Street måste det vara som är den nya då. Ja, då är vi på farmen. Då är vi på farmen, gott om folk om. Kartan ser lite uppdaterad ut också, gör det inte det? Inga dåliga farmarhus. Vad är det här? Vad är det här för stjärna? Oj, oj. Ah, det är en hint. Se på fanken. Ha, coolt. Ska vi försöka stjäla någonting här, eller? Jag tror nästan det. Då får vi stoppa in en sån här micro-cam. Ah, det har vi inte. Då får vi sticka hem och köpa en sån. Nu var det ju visserligen inte så att vi bara skulle hit och stjäla massa saker. Utan vi fick ju faktiskt ett uppdrag som ni ser där. Steel custom pesticides från 401. Och nu ska vi se vart vi har lite pesticides. Kan det vara här framme kanske? Där har vi custom pesticides. Då är ju frågan, hur tar vi oss in på den här farmen? Den här farmen kändes bra jäkla high tech alltså, det måste jag ju säga. Man skulle ju kunna tycka att man skulle kunna klättra upp här, men det kan man inte. Där hade vi en kamera. Och här har vi... Oh, kan det vara så att man... Kan det vara så att vi kan öppna... Nej. Tänkte väl att det hade väl varit för lätt, eller hur? Ska vi se, här kan vi ju... Round lockpick. Vänta, va? Den lockpicken har vi inte. Hur får vi tag på den? Kan man gå in här? Nej, kan man inte. Oj, oj, oj. Kanske bara ska ta och sätta in en microcam här. Och vänta i 24 timmar. Och så får vi lite information om hur läget ser ut här. Vi skulle faktiskt kunna åka hem och se ifall vi kan hitta en round lockpick i våran lilla affär faktiskt. Lockpick. Ja men se på fanken. Kolla där. Där har vi den.
Finish more jobs for contracts. Ah, vi kan inte köpa den än. Oj, oj, oj. Ja, det är i alla fall en helt ny sak som vi missade. Vänta, vad är detta då? Den har vi haft sedan innan, ja. Ja, nej, men då är round lockpick. Den är sprillans ny. Finish more jobs for contracts. It's farming time. Ha, coolt. Då får vi ta oss in på ett annat sätt. Okej, gott och folk om. Ska vi se. Vad blir det här då? 401 här. Nu är klockan 7. Just det. Nu ska vi se. Då är ju de... Då är de... Vart är ni då? Här. Back of the house. Och det kommer de vara i 2 timmar. Nice. Då har vi 2 timmar på oss att smita in. Och... kolla här! Hallå, eller? Det såg jag inte ens. Oh. Det var ju tur. Jag tyckte det var lite skumt att man var tvungen att ha en round lockpick, alltså. För att komma in genom den där dörren med tanke på att det här är ett level 1-uppdrag. Där borta är de 2 stycken, ja. Perfekto. Där har vi en kamera som jag inte kan klicka på. Nice. Och här inne har vi pesticides. Ur... Här är dörr. Det gick inte. Ser några kameror här? Nej. Och här är ingen dörr. Vänta, va? Hur ska man... Åh, vi måste gå upp där. Oh. Var det den här kameran som jag såg förut? Nej, det var det inte, va? Nu ska vi se här. Ah, en vanlig lockpick. Nice. Ja, jag menar det. Det här är level 1 lockpicken liksom. Nu ska vi se här om det var... Nej, där var den kameran. Just det, kolla här! Hold mouse button 3. Nu kan man ju låsa dörrarna igen. Det kunde man ju inte innan. Vad är det här för någonting? Ah. Man kunde ju inte låsa dörrarna innan. Och ni har ju berättat för mig nu i kommentarerna att jag har ju gjort allting fel. Electricity. Ah, nu funkar inte kamerorna. Perfekto. Jag har inte gjort allting fel. Men jag har ju faktiskt gjort så att det är inte så att de upptäcker mig. De upptäcker ju att jag inte har låst en dörr liksom. Eller rättare sagt att jag har öppnat en dörr. Och det är därför, vad är det här? 6 rep. Ja, oh, det är det här. I alla fall, det är... Joink. Det är därför de har upptäckt mig. Kolla här, massa tools och grejer. Vad är det här för någonting? Fertilizer, apple, fertilizer, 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 buhu, buhu, buhu. En såg, jag tackar, ja. Den kunde jag inte ta. Den väger för mycket. Ska vi bara sticka eller få detta gjort? Så kanske vi kan sticka tillbaks hit och... Nu står ju du där. Vänta nu. Hur kommer vi ut nu då? Vänta, hur kommer vi ut här nu ifall du är där? Det var ju inte så bra. Oh. Oh my god. Oh my god. Undrar om man kan öppna den där på något sätt. Nej. Det gick inte. Nej, men jag har ju liksom... Sist gång i förra avsnittet så blev jag lite så här förbannad på att de såg mig. När de inte såg mig liksom. Men det var tydligen för att jag hade låtit dörrar och sånt vara öppna. Så de såg att dörrar var öppna. Och då såg de automatiskt mig med. Och det är ju inte jättekonstigt faktiskt. Det makes sense. So to speak. Så det är väl därför de har lagt in i den här updaten då att man ska kunna relocka dörrar och sånt. Men hur länge ska du gå här nu då? Side of the house. Side of the house. En timme till. Nice. Då får vi vänta en timme då. I guess. Nu sticker hon, nu sticker hon. Och kamerorna går på om 40.
49 sekunder. Perfekt. Nu ska vi se här. Perfecto mundo. Ska vi bara komma ut också. Låser vi den där igen. Och så ser vi till att... vänta nu. Hur ska vi ta mig ut här nu då? Kameran är avstängd. Det är 14 sekunder till. Oh my god. Jag vill bara hoppa ut härifrån. Tror ni vi kan göra det eller? Jadå! 5 sekunder till var kameran avstängd. Ja, nice. Då är vi klara med det här uppdraget. Och det var ju faktiskt det vi ville. Undrar vad vi får nu då? Vi får ju någon typ av reputation. För vi stal ju en massa verktyg också såg jag. Eller såg jag att det stod på dem. Farm rep. För det är ju tydligen en ny sak. Att man får reputation för olika saker. Okej. New hints available contract. Sell custom pesticides. Ja, men då gör vi det. Där är jag. 1000 spänn. Jag tackar, tackar. Ska vi se ifall det finns några andra saker jag kan sälja. Nej, då får jag nog sälja de där andra grejerna via pawnshoppen tror jag. Portable generator. Aha, nu får vi nya kontrakt. Coolt. För nu har jag tagit... Aha, kolla här. Kolla här nu. Nej, jag har inte fått någon reputation än. Va? Nej, okej. Okay. They only need the loot like farming equipment och related stuff. Så jag skulle gissa att om jag säljer detta nu då till en pawnshop, då får jag reputation. Så borde det i alla fall vara. Enligt mitt huvud i alla fall. Ja, just det. Kolla här. 2 rep, ja. Ja, 900 spänn för den fertilizern. Och nu... Vänta, är du ny? Du har väl inte varit här förut, eller? Har du det? Kan jag komma in här nu? Nej. Ska vi se ifall jag har... Ifall man kan se den här reputationen på något sätt då. Förmodligen hemma, va? Är typ. På contracts. Ja, just det. Se där, vet du. Jag har 14 av 100 reputation. Kan jag köpa den här saken nu då? Nej. Finish more jobs for contracts. Ha, coolt. Då vet vi i alla fall hur det funkar. Put the bomb in the hideout's workbench. My god, hade vi inte gjort det än? Jag för mig att vi gjorde det sist gång, men okej. Okay. Steal the detonator from 301. Jo, men det tror jag vi gjorde sist gång. Vad är det vi ska kolla mer då? Ska vi kolla... Det är ändå nytt i den här updaten så vi borde bara kika in hur det ser ut, eller? Accept contract. Invested in only the rarest video games. They just don't make them like they used to. Okej, men då tar vi ett nytt kontrakt då. Så, undrar vad en 202 är. Det måste vara på Richie Street, va? Åh nej. Det var ju här vi var och stal den där tavlan som vi halvt semi lyckades med. Okej, okay, ja, men då får vi nog tänka till innan vi gör detta, tror jag. Så jag har gått runt huset lite, men jag tror att jag missade den här sist gången som jag var i det här huset. Att det finns en sån här grej att klättra på här. Det finns ju en lite längre ner, men den här har jag nog helt missat. Och man kan, om man hoppar väldigt högt, så ser det ut som... Jajamän! Det gick ju faktiskt väldigt smutt. Här har vi en kamera. Nu ska vi se här. Game Killer Block from Mars. Jag undrar om det här var rätt sätt att ta sig över. Finns det väl inget... Oj, vad fan hände där? Finns det väl inget rätt eller fel sätt att göra inbrott på? Det är väl bara att se till att man inte blir tagen, antar jag. Oh. Det var nära. Det var nära du såg mig, du. Puh, finns det någonting vi kan öppna här då? Oh my god, här har vi någonting vi kan öppna. Vad är det här? Kontrollpanel detected. Vänta, vad är det för kontrollpanel? Oh. Oh my god, vad nära du ser. Jaha, är det det... Nej, vänta nu, vilken kontrollpanel är det här? Ja, det är nog den här.
The Windows. Ja, den där är det. The Windows kontrollpanel is next to the front door. Nej, nej, det är nog det kamera. Men vänta, va? Nej, då hade de ju inte lys nu. Kan man göra så här kanske? Åh, herregud. Det kunde man faktiskt. Nej, kolla! Det är ju en öppet, det är ett öppet fönster här! Där är en kamera. Ursäkta mig! Okej, okay. Vart var den där grejen vi skulle stjäla då? Där nere! Nej, vänta nu. Vart var den? Gamekiller plock från Mars, den är här uppe någonstans. Det är en till kamera. Herregud, vad mycket kameror det är överallt. Där. Ingen kamera här. Sweet! Oh my god! En klocka! $2,000. Jag tackar och tar emot. Högtalare. Den där orkar vi inte ens bära. Men, kolla här då, gott folk. Tada! Game Killer Block from Mars. Är det något heter den? Nu har vi ju klarat av det här uppdraget i och för sig. Så nu skulle vi kunna maracas. Nu skulle vi kunna sticka ut. Och vara nöjda. Med att vi faktiskt har klarat det här uppdraget. Ska vi stjäla någonting eller? 1100 spänn, den tar vi. Det är två saves här. Ja, de här måste vi nästan öppna eller? Ooh, ah, 500 spänn för den där. Det var ju inte så mycket kan jag tycka. Nästan så vi låter den där vara. För den tar bara utrymme i mitt inventory. Vi skiter i den där. Vi tar öppna det här safet. Så. Ooh, nu snackar vi. Tackar. Jajamän. Puh. Och nej. Ändrade rutiner nu, gott folk. Nu måste vi sticka. Jag skulle egentligen bara vilja disabla den här skiten. Dig och dig. Nej, fel. Åh, vad dumt. Åh, nej, det där var dumt. Jag gjorde fel. Herregud, är jag blind i hela huvudet eller? Äntligen så är vi fria. The police are notified by the alarm. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Gör om ju rätt då. Fan vad klantig jag är ändå måste jag säga. Det var en kabel kvar där och jag ballade ut totalt. Okej. Okay. Enabled. Så ja. Disabled. Oh my god, till safe. Vem har ens ett safe utanför toaletten? Ge mig någonting fett nu då. Oh, du. Kolla här. The motherload. Tre klockor. Jag vill... Oh. Jag vill inte bli tagen nu. Kan vi komma ut här på något sätt då? Nej! Det där var ju inte meningen. Åh nej. Ah, yeah! Fan vad klantigt! Alltså, seriöst! Att jag skulle hoppa ut genom fönstret där och ramla rätt ner på backen, det var bara... Det var dumt. Det var bara dumt. Okej, men då gör vi rätt igen då. Lite snabbt och hurtigt. Så, nu har jag gjort allting tror jag, förutom att gjort sönder den där klockan. Men vet ni vad? Jag skiter i det. Nu gittar jag. Kollas! Nej. Jag var ju ändå där för att stjäla det där spelet. Och nu har vi gjort det. Och en hel hög med klockor. Alltså ett gäng med klockor. Mängder klockor. Vänta, kan man åka ut här? S. Utrustecken. Jag fick med mig 1, 2, 3, 4, 5, 6 klockor. Den är helt sjukt. Det är klart att jag levlar upp då liksom. Ajajaj. Ska vi se vad vi kan sälja här nu då. Level up. Nice. Vi borde kunna sälja på Blackberry. Borde vi kunna åtminstone sälja den här rackaren. Nej, vart var den då? Electronics kanske? Där, Game Killer Block från Mars, 4000 spänn. Tack. Steeled Game Fat Max från 101. Ah, okej. Vänta, kolla här nu.
Då har vi fått, mer contracts här. Stolen Games. Här ja, precis. Aha. Interested only the rarest video games. Då, är det ett nytt game här då, ett nytt spel. Och här finns det ännu en task vi kan göra, ett kontrakt vi kan göra. Men det behöver vi inte göra idag. Det kan vi faktiskt göra i nästa video. Nu finns det helt plötsligt super mycket mer material, eller vad säger jag, content att göra i det här spelet. Det är ju väldigt kul. Welcome. Tack så mycket. Och nu snackar vi. Hallå. 2000. Ja, just det, den där måste jag ju disassembla också. 900. 18. 2000. 1500. 1800. 900. Nice. 135 000 har jag nu. Nu börjar vi få upp lite pengar igen. Det är nice, gott folk. Men gott folk, om det var allt för idag. För dagens Thief Simulator. Hoppas ni tyckte om avsnittet. Och den här asstora updaten som har kommit till spelet. Superkul faktiskt. Vill ni veta mer om spelet så heter det Thief Simulator. Finns på Steam. Och just nu så finns det faktiskt en del saker att göra i spelet. Så det är kul. Jag visste faktiskt inte att de skulle komma med en update. Men det var en glad överraskning. Och snart kom ju även Thief Simulator 2. Så det är alltid något. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp nu. En liten kommentar. Prenumerera så ses vi imorgon. Hej då!